Kan du berätta om den showen som faktiskt ramar in boxningen när du ska göra entré och uppladdningen och kläder och musik? Ja, man har ju sin egna musik och sen har man ju nationalsången och sjunger och... Mm. Och vad var det du hade på dig? Beskriv. Det var Lars-Åke Bamsan som sydde dräkten. Är ni vänner också? Ja, ja, vi har kontakt fortfarande. Ja. Vore det inte roligt för er att träffas igen? Eller? Mm. Kommer här. Nej, men. Nej, men. Hej. Vad gör du här? Åh, vad roligt att se dig. Min härliga golden girl. Ja, ja, vad fint det blir. Ja, ja, absolut. Absolut. Ja, hon har ju berättat. Det var länge sedan. Ja, det var jättelänge sedan. Alltså, det är ju så fantastiskt att få träffa Frida igen nu. För vi har inte setts på ett bra tag. Så det var en glädje att få komma och hälsa på. Du måste berätta för mig om matchen, när du faktiskt var med och såg det hända. Vi hade gjort lite tokiga tv-program innan och så frågade Frida om jag kunde sy till hennes stora match då. Mm. Men sen satt ju jag där, vi stod ju i ringen och då sjöngs Du gamla, du fria. Och så lämnar vi ringen och sitter utanför och så börjar den här matchen som Frida var fantastiskt duktig. Och det var så för mig, hur vi utanför tyckte det var fruktansvärt att sitta och se mot slutet. Så vad tänkte man när man såg henne där? Det var så jobbigt då i början när man sa, jag var ju Babsan liksom. Mm. Och då känns det så ytligt att sitta där när man ser en vän så nära blir liksom... Man såg du mådde dåligt liksom, det var ju fruktansvärt. Men så nu hoppas vi att det är på bättringsvägen och att det ska gå så jättebra. Mm. När Lars-Åke kom så jag trodde Sofia skämtade med mig. Så jag blev jätteglad när han kom. Vi har inte träffat på i hur länge som helst så det var verkligen roligt. Jag vet ju Frida att du är väldigt nyfiken på vad som händer nere vid vattnet. Ja, det är jag. Vi tar med oss Lars-Åke och tjuvkikar lite då. Det tycker jag. Ja, absolut. Nu när Frida ska få se det så känns det lite pirrigt och kul för att jag vet att hon kommer uppskatta det. Det kommer bli superhärligt. Jag tror hon kommer reagera starkt på det där utrymmet. Ska vi räkna till tre? Det blir kul. Ja. Ja. Ett, två, ja. Tre. Nu då, Frida. Ja, men herregud. Vad har hänt där? Ett litet gym. Åh, oh. Oh, nej, herregud. Åh, oh. Shit. Ah. Här blir det att träna. Ja. Och jag såg ju på Frida. Sa ju Frida. Det såg jag ju inne då och tittade och ögonen stod still i huvudet på honom mest. Så det här var skitbra för Frida. Den saken är säker. Vi har tänkt så här lite, Frida, att du är så fantastiskt bra på att inspirera andra till att träna. Och du älskar att träna själv. Så en sak är ju att gå ner och träna själv när man vill. Men också kanske ha en grupp här och börja tjäna lite pengar på att ha grupper här. Ja, det är verkligen någonting jag drömt om. Och ja, nu kan jag ju göra vad jag har drömt om. Och eftersom du ska träna massa andra nu så har jag sytt en liten ny wow. Sån här... rock som du sen ska kunna sätta på dig när du har tränat och går in i det där fina omklädningsrummet. Så får du en sån här en coach Frida så här då. Åh, det är underbart. Så får du liksom ha en liten... Va? Lars-Åke hade ju sytt upp en coach rock åt Frida. Det blir också som en nystart. Det är som en signal. Nu börjar nästa kapitel. Vill du se mer? Kanske se mer Sofias änglar på Dplay, då klickar ni här. Och där finns det andra bra serier och dokumentärer ni måste ta del av. Väldigt bra grejer. Och vill ni ha fler såna här klipp, då prenumererar ni på Kanal 5:s YouTube-kanal. Och då klickar ni här. Nej, klickar du där?